Hej på er och välkomna till en mukbang, en sushi mukbang. Alltså titta på det här, jag har nu provat att utvidga mitt utbud eller måste, av vad jag gillar att äta för sushi. Så jag har beställt 2 stycken varianter som jag inte har provat innan, så det här ska bli superspännande. Sen har jag också klickat hem, jag har hämtat, köpt kimchi. Alltså jag ser folk på TikTok äta kimchi och sånt här, och det ser så gott ut, där kommer en katt. Så jag bara, nej men jag måste ju prova, nu kommer en buss också. Det är så varmt också så jag måste ju typ ha fönstret öppet. Ska se, jag tog en print på det jag har valt. Så då ska vi se. Den här är Tokyo Mac heter den. Det är crabstick, avokado, färskost, purjolök och gurka. Det låter ju jättegott, här med mitt Kasperhår också. Sen den här borta är hot crunchy maki. Den älskar jag. Det är crabstick, spicy lax, gurka, purjolök, chili mayo. Ja. Och sen i mitten så har vi husets maki som är pankofriterad räka, avokado, gurka, chili mayo. Jag har inte mycket erfarenhet av räkor, men det ska ju vara jättegott, så tänkte jag, men då provar jag ju det. Och sen då den här kimchi jag är lite rädd för att den ska vara jättestark. För kimchi det är ju en stark grej. Men det ser så gott ut. Ska jag väl prova en eller? Jag är lite rädd. För då tänker jag, oj, ifall den är god så kan man liksom lägga lite på så här så att man får lite smak. Mm. Det var inte så farligt faktiskt. De har säkert mildat ner den lite så att alla ska klara av den. Men det var faktiskt inte så farligt. Jag vet knappt ens vad det är. Det var typ någon kolgrej. Men det är starkt. Mm. Sen ska jag också ta fram lite jordgubbar också. Den här videon är i samarbete med Naker och jag ska idag ta och visa mina nuvarande favoriter på hemsidan. Och jag har hittat så snygga plagg som ni kommer dö för. Alltså de kommer passa så bra till alla sommarens aktiviteter. Och jag har givetvis en rabattkod och det är Miss Lisabelle som ger er 30% rabatt för nya kunder och 15% rabatt för återkommande kunder. Och för att använda koden som är för nya kunder, se till att dubbelkolla att ni har skapat ett konto och har loggat in. Och jag kommer givetvis ta och länka allting i beskrivningen. Så nu tycker jag att vi tar och sätter igång och börjar med den här drömklänningen jag har på mig. Så först ut har vi då den här gröna långklänningen. Jag har verkligen fått en grej för långklänningar nu. Jag tycker att det är så fint. Och här har vi då den här gröna som är liksom typ lite ribbad. Och alltså den har det skönaste materialet någonsin. Alltså den är så bekväm. Och sen en så här lång, superfin, jätteskön, perfekt i vardags. Jag har haft så mycket långklänningar till vardags. Bara så här simpelt. Nästa klänning är den här. Nu kommer Kasper där. Det är då den här rosa tubklänningen. Alltså ser ni vad fin den här är? Alltså älskar. Och den är verkligen så här bubblegum pink. Alltså den är så fin. Och jag älskar verkligen materialet. Liksom att det är inte bara en vanlig liksom tubklänning. Utan det händer lite mer. För att den har typ lite textur i materialet. Jag älskar den här så mycket. Att jag faktiskt klickade hem den i en till färg. För jag kunde inte hålla mig för att. Ni ser ju. Och det är den fast i brunt. Alltså kolla vad snygg den är. Och jag kan fortfarande inte släppa liksom texturen på materialet. Alltså så himla fin. Och till det här har jag ett par snygga glajer. Alltså kolla på de här. Riktigt så Y2K. Alltså titta på det här. Det här kan jag absolut tänka mig ha på någon festival eller någonting i sommar. Alltså jag vill ha ett par såna här solglasögon. Lite Y2K, love them. Alltså så snygga. Okej, nu nästa look. Alltså, titta på den här outfiten. Alltså hur somrig. Alltså det här är liksom midsommar i en outfit. Naked har jättemycket fina, både långkjolar men också tubtoppar. Förra gången så klickade jag hem en vit marinblå randig tubtopp. Älskar den, har haft den så mycket. Och denna gången så klickade jag hem den här i rosa. Alltså så fin. Och det här är en lite längre modell som man liksom kan både ha lång men också liksom vika upp. Och sen då, alltså den här långa kjolen. Alltså så fin. Älskar den, älskar också materialet. Ni ser liksom hur den har textur med blommönster i liksom tyget. Alltså så fin och lång. Älskar långa kjolar. Och nu när vi fortfarande är inne på tubtoppar så klickar jag hem den här. Som är en lite kortare variant. Med den här typen av knytet fram till.
också så här textur, alltså så fin. Kolla på det här. Wow. Okej, okay, här har vi då näst sista looken. Och alltså den här är så edgy och så snygg men ändå fin liksom. Och då har vi först det här linnet som är satin eller vad man nu ska säga. Jag kan inte det här med material. Men alltså den här detaljen med det här typ svarta spetset på. Alltså så himla fint. Och sen så har vi den här långa jeanskjolen som ser ut så här. Alltså så fin. Och jag har velat ha liksom en sån här lång jeanskjol med en slit. Men den här sliten egentligen så ska den vara bak. Men jag tycker att det var ändå nice liksom att man kan göra på sitt sätt. Så att jag bara vred på kjolen och så kunde jag ha sliten fram. Så tänk liksom det här med ett par klackar liksom. Så himla fint. Och till det så klickade jag hem den här tröjan. Så liksom kan man ha den så här under dagen. Sen mot kvällen om det blir lite kyligare så kan man bara slänga på den. Och här har vi den. Alltså jag älskar att den är liksom oversized. Och att ärmarna är lite pösiga längre. Alltså så himla fint verkligen. Den här outfiten gillar jag jättemycket. Och nu till sista looken. Och det är en klänning som verkligen skriker sommar, en bränna. Och mycket möjligtvis utomlands. Jag ska ju faktiskt till Mallorca nu i juli. Så att jag är väldigt frestad att ta med den här. Och det är den här klänningen. Alltså ser ni på den? Alltså jag känner mig som, ni vet den här glassstruten. Jag kommer inte ihåg vad den heter, men den ser exakt ut så här. Alltså kolla på de här ruffles, färgerna. Alltså så himla fin verkligen. Den här måste jag ha med mig när jag ska utomlands. Den här var verkligen to die for. Love it. Alltså ser ni? Jag kan inte släppa den. Wow. Så det var då allting jag hade att visa för Naked idag. Och alltså wow. Vilken sommargarderob jag har nu. Så var det någonting ni älskade, ta och kika beskrivningen. Där ligger allting länkat. Och glöm inte koden Miss Lisabell som ger er 30% rabatt för nya kunder. Och 15% rabatt för återkommande kunder. En klockren första fråga. Kan du äta sushi och berätta vad som händer i veckan? Du är min förebild. Tack så mycket. Perfekt. Jag har sushin här. Ett steg klart. Sen har vi ju då att berätta om veckan. Nu ska vi göra. Jag ska först ta och bara ta en sushi. Just det, jag måste ju öppna min nu. Idag är det onsdag. Jag är hemma själv och har åkt till Halmstad för övning i måndags. Så att jag har varit hemma själv och är hemma själv till fredag. Men jag gör väl inte jättemycket. Spelar mycket Star Stable. Är i stallet. Jobbar. Carl kommer hem på fredag. Jag åker fredag kväll. Upp till min syster Hanna. Hon som var nere på besök. Det nämnde jag i någon YouTube-video. För ett litet tag när hon var nere och hälsade på. Men jag ska åka upp till henne. Och så ska vi ha en syskonträff. Så det ska bli jättekul. Vi ska hänga. Jag kommer vara där och sova över fredag till lördag. På lördag ska vi på escape room. Så det ska bli jättekul. Så det ser vi väldigt mycket fram emot. Sen har jag inget mer planerat än veckan. Och vi kan ju inte ha en mukbang utan att prata lite om the wedding. Eller ja, alltså. Det var ju inte ett bröllop. Det var en vigsel liksom. Jag har fått frågor om det. Och en fråga är, hur länge hade ni planerat bröllopet? Och alltså så här, vi förlovade oss i, när var det? 2020 eller 2021? 2021 måste det ha varit. Så att vi har varit förlovade i 2 år. Eller är det mer? Nej, det måste. Ja, men det är 2021. Man har ju pratat om bröllop sedan dess. Lite till och från. Men sen har vi inte kommit till skott med någonting. Och så vill vi så här planera så här, bestämma hur vi vill ha det och så här. Men sen var det egentligen inte förrän typ i maj tror jag. Så vi bara, nej, men nu kör vi bara. Nu skickar vi in hinderprövning. För man behöver ju ansöka om hinderprövning. Som att de typ kollar så här, är man tillräckligt gammal? Är man över 18 för att få gifta sig och lite sådana här saker typ. Så det ansökte vi om. Och sen bokade vi vigsel. Så lätt var det. Så att sen när man fick tillbaka då hinderprövningen så började man åka in med det till
kommunen och ja, så att vi började planera det här i maj då. Nej, inte maj. Skoja. Nej, vi planerade inte i maj och gifte oss i juni. Nej, i april kanske. Mars-april. Ja, det gick väldigt fort i alla fall. Så vi hade ju inte så mycket att planera heller. Det var inte bara jättekul. Mm. Men vi bara, nej, nu kör vi. Vi kör bara. Och så hände det. Gått med jordgubbar till. Och hur känns det att vara gift? Alltså det känns bra. Jag har ju velat liksom gifta mig ända sedan jag var liten liksom. Så att det känns ganska sjukt nu liksom att I'm a married ass woman. Det är sjukt ändå. Men alltså det känns ju jättebra. Vi har ju velat det här liksom. Vad är nästa steg efter giftermålet? Alltså vi har väl inget så specifikt steg nu. Jag menar att gifta sig, det är ju redan en stor grej som det är. Och det är väl det man vill kanske smälta och njuta av. Eller ja, liksom så. Ska vi prova den här räka? Jag är lite rädd för den. Men I'm a big girl now. So I need to try things. Gud, ska jag bara in med den? Ja. Jag gjorde det med den andra faktiskt. Jo, det var väl gott. Smakar lite som kyckling. Just nu har vi inget så specifikt nästa steg. Eftersom att gifta sig redan ett stort steg. Liksom, så att vi har inte bråttom med något annat liksom, efter det här. Liksom, utan nu vill vi ta vara på det här och njuta av det och så. Blir det någon bröllopsresa för er? Ja, men kanske inte den här sommaren. Eller det här året. För att det är mycket som krävs för att planera en resa med oss. I och med att Carl han jobbar ju och det är inte lätt att så här, få ledighet. Och sen jag har en häst. Det är inte lätt att åka iväg på vintern. För att det krävs så mycket mer, så mycket sysslor att göra. Så därför gillar vi att åka på sommaren. För att då är Meffe ute och alltså, han är ute dag in dag ut liksom. På bete. Så att och dessutom så har vi ju redan en resa planerad. Vi åker nästa vecka till Mallorca. Och den hade vi planerat redan innan vi började planera bröllop. Så vi har ju redan en resa. Och vi ska åka med Karls kusin. Så det ska bli jättekul. Vi vill ju åka på en bröllopsresa. Men i så fall väntar vi kanske till nästa sommar. Och då tänkte vi att det kan ju vara kul att liksom åka över det datumet som är vår bröllopsdag. Alltså de här katterna. Ja, att vi åker så att vi firar vår bröllopsdag utomlands. Så det tänker vi. Och det känns som en bra idé liksom. För att vi vill inte stressa med någonting och det blir svårt för oss att åka liksom under hösten och det. Så att då kan man lika gärna köra det att fira första bröllopsdagen. Alltså det känns så skit att vi kommer fira bröllopsdagar. Alltså vad mysigt. Okej. Alltså jag har inte vågat röra den här kimchi. ja. Det var verkligen såhär one bite and never again. Nej men alltså jag är så weak bara. Jag vet inte varför jag är så läskigt med nya smaker och såhär. Det är det här jag ser ut med. Den kan ni inte hemma. När vill ni ha barn? Eftersom alltså jag, det bränner i munnen, det är därför. Men chill, Marion, kan inte prata. Eftersom att ni nu har gift er. Så här. Alltså, bara för att man har gift sig. Så betyder inte det att man ska skaffa barn på en gång. Och dessutom, bara för att man gift sig betyder inte att man vill ha barn. Vi vill ha barn, men inte på många år. Så att, det var någon så här kommentar jag fick såhär. Ja, nu är det som att hon har gift sig, det var tids nog att hon lägger upp att hon är gravid då. Och det blir såhär, nej, det funkar inte riktigt så. Alltså bara för att man gifter sig betyder inte att man ska ha barn direkt. Eller vill ha barn. Kan få barn, för det är absolut inte en självklarhet. Alltså, jag vet inte om jag kan få barn. Alltså jag har ingen aning. Och sen också, vi har inte det som plan på många år. Alltså så att jag vill inte ha så här massa kommentarer framöver. Typ såhär, ah, är hon gravid nu kanske? Är det någonting på G? Man ska aldrig någonsin fråga någon ifall
de är gravida generellt. Man ska aldrig påpeka någons kropp eller någonting. Och sen också, man vet inte vad folk har, alltså ifall de sitter där och försöker kämpa med att få barn men inte har lyckats, alltså såna här saker. Eller ifall de ens vill ha barn. Men ja, vi vill ha barn, men vi ska inte ha barn på många år. Alltså det är inte i vårat närmaste liv just nu liksom. Sen man ska aldrig säga aldrig, vi kanske får för oss att nej, men nu vill vi prova och skaffa barn eller liksom se om det går. Det vet man inte. Men jag är bara 22. Och för mig, jag ser inte mig ha barn som 22-åring. Och inte som 23-åring. Och så vidare. Vi har annat för oss liksom. Så att, nej. Inget sånt på G. Grattis till giftermålet. Vem av dig och Carl sa jag älskar dig först? Vilken gullig fråga. Det var faktiskt Carl. Var det. Och det var strax efter att vi hade blivit tillsammans. Vi blev tillsammans 13 januari 2019. Och så minns jag att vi var hemma hos honom. Vi satt i soffan och pratade och så här. Och sen så slank det ut så att säga. Så att så blev det. Men gud, alltså jag vet inte om jag gillade detta. Det är så här sötsursås. Alltså jag gillar inte sånt. Alltså jag fattar inte varför jag är så weak med grejen. Ska vi ta en sån här nu då? Mm. Själva sjögräset, den bara glider ju ner i halsstrupen och hänger där. Alltså fräscht. Åh gud. Har du fått några starka reaktioner angående att du ville gifta dig så ung? Alltså nej, jag har inte sett någon kommentar av det. Det var snarare alltså när jag förlovade mig. Det var mycket, eller inte jättemycket, men det var lite diskussion om det liksom när vi blev förlovade. Men sen nu det här, när vi gifte oss, har det inte varit någonting. Liksom. Och grejen är att jag tycker inte att det är konstigt att gifta sig när man är 22. Jag menar, det är bara att se nu, alltså vilken baby boom det är liksom på sociala medier. Liksom att alla skaffar barn exempelvis, men inte gifta. Och det är liksom så här, folk väljer ju att göra vad de själva känner för och så. Men för mig så är barn mycket större än att gifta sig. Men jag tror att det är ganska vanligt så idag att det är en större grej att gifta sig och inte lika vanligt att gifta sig än att skaffa barn liksom. Och för mig har det alltid varit så att det har varit ett, alltså så här, jag har haft som ett, vad säger man, inte krav, men liksom jag vill vara gift innan jag skaffar barn liksom. Jag tycker att det är ett naturligt steg liksom i förhållandet, i mitt förhållande, ja, att jag vill vara gift. Och det kommer också från att jag är uppvuxen i en kristen sammanhang liksom, att det, då är det liksom så att man är gift innan man skaffar barn och sådär. Ja, folk gör ju som de vill liksom. Men nej, inga starka reaktioner så. Skulle du säga att ert förhållande har förändrats stort nu när ni är gifta? Alltså nej, det skulle jag inte heller säga. För att det enda är liksom att ja, vi är gifta. Men tillvaron är detsamma. Förhållandet är detsamma. Men det är väl den här typen av, det är, eller jag säger så här, det är ju liksom det största, den största kärleksförklaringen man kan ge någon. Att säga ja till att liksom gifta sig och att gifta sig. Så att på så sätt är det ju att jag har förändrats liksom. Det är ju den största kärleksförklaringen man kan få liksom. Kokoja. Ja. Fin mukbanga. Alltså, det är ju en typ av, det är en kärleksförklaring men också en säkerhet för förhållandet liksom. Inte för att jag har varit osäker, vi är inte osäkra på varandra på det viset, men det ger ju en viss typ av trygghet att det här är verkligen min person. Och att han, Carl, liksom, alltså känner så starkt för mig. Och så att han vill att jag ska vara hans fru. Alltså det är som en sjuk grej liksom. Och för andra som inte är intresserade av att gifta sig så är det skitsamma. Men för mig som har alltid drömt om att gifta mig så är det en sån cool grej liksom att vara där nu. Att det var en person liksom, att jag har en person som bara
älskar mig så mycket att han vill att jag ska vara hans fru för alltid liksom. Liksom, det är nog en sjuk känsla. Så här, jag som har haft det tufft i livet och haft mycket motgångar, så är det här liksom, alltså det är verkligen vinsten jag har fått liksom. Det är min vinst att jag har hittat en människa som, ja, vill verkligen vara med mig så mycket liksom. Så att ja, nu är det fightabart, nu är det brottningsmatch här med molnen. Hur håller du och Carl eran relation levande? Jag kan ju inte sitta här och säga att jag säger inte att jag har ett perfekt förhållande, för det har jag inte, ingen har det. Det är ups and downs för alla. Men sen så har jag väl vi, alltså typ av grundvärderingar som gör att vi inte bråkar så mycket kanske. Eller generellt, alltså så här. Jag vet inte hur man ska, det är väl lite de här core foundations i ett förhållande. Alltså så att jag tycker att det är väldigt viktigt med att växa, inte bara tillsammans utan för sig också. För att man är ju två olika individer, och det är så viktigt att den utvecklingen inte stannar bara för att man är i förhållande. Och man bara gör saker ihop, man bara är med varandra, man bara fortsätter att upgrada livet tillsammans, utan det är så viktigt att upgrada varandras separata liv också och prioritera ens personliga behov och så. Och det har ju gjort att, men typ så här att, ja, Carl ska gå och hänga med sina vänner utan mig, jag ska gå och hänga med mina vänner utan honom, vi ska ha olika intressen. Att han tycker om golf och åker och spelar golf, jag har stallet och åker och är i stallet. Men också att vi hittar på saker tillsammans, vi åker ut med båten, vi hittar på saker, vi kollar på film tillsammans. Alltså det är så här att det gör att det blir en hälsosam tillvaro, tycker jag. Att man inte blir så på varandra heller och trampar på fötterna hela tiden. Alltså det är så viktigt med space. Lika mycket som att det är viktigt att vara med varandra och hitta på grejer tillsammans. Så det har jag tyckt varit viktigt, och det har gjort att vi bråkar liksom inte. För att vi aldrig hamnar så på varandra. Och sen också med hans jobb tycker jag att det är skönt att han åker iväg. Och nu är han i Halmstad en vecka, han tycker också det är skönt. Kommer iväg lite. Och jag tycker det är skönt att vara hemma lite. Själv. Alltså jag tyckte typ inte om den här så mycket. Den var lite äcklig. Eller alltså jag vet inte, jag är rädd för räka generellt alltså. Jag tyckte att den var lite otäck. Ska jag bara ta hälften här nu och vara weak? Mm. Och sen också, vad ska jag säga? Det är att jag tror att många tar fel på, alltså hur kärlek ska kännas, tror jag. Kanske. Eller jag vet inte hur jag ska formulera. Jag tror att många fall, det här är verkligen bara my assumptions, att man tänker att det så man var när man var nykär, att det ska vara hela livet och hela tiden förhållandet. För det kan ju säga att nej, så är det ju inte. För att, ja men typ såhär vårt första år, alltså man var dökär, alltså helt, alltså såhär nykär, helt såhär i extas. Den här typen av extasen finns ju inte på samma sätt. Visst, det kommer i stunder liksom när man hittar på saker och känner connection med varandra och så här. Kärleken växer ju på ett annat sätt. Alltså det blir ju, jag menar, jag är ju mer kär idag 4,5 år in i vårt förhållande än det första året. Visst, jag var nykär, men det är inte på samma sätt den djupa kärleken som blir när man har varit med någon i så många år och alltså känner sig ha tillhörighet till någon och så. Att kärleken blir bara djupare med tiden. Liksom. Mm. Jag menar, det var så jag tänker. Jag vet inte om det stämmer heller, men det är mina tankar så att säga. Har ni några planer framöver? Något kul som händer inom den närmsta tiden? Och det är väl lite det jag varit inne på, att vi ska ju vara utomlands då. Ska bli så kul. Jag ser så mycket fram emot det. Det känns verkligen så här välbehövligt att komma iväg lite. Hitta på grejer. Njuta av solen och värmen och så. Det är väl egentligen det vi har liksom just nu. Finns det något med sommaren som ger dig stress slash ångest? Man har bara glada saker om sommaren. Mm. Alltså den här kan jag ändå relatera lite till. Alltså såhär att jag känner verkligen att jag blir mätt nu. Gud. Men det är väl det här med att man hela tiden ska hitta på saker. Hela tiden vara ute och ta vara på värmen och att det är så fint väder och så här. Jag fattar. Ja.
det är väl bra att vara ute. Och när det är sommar, vara ute och passa på liksom när det är fint väder. Men det är inte alltid man vill det. Eller känner att man behöver det. Alltså jag är ju så, jag behöver inte alltid gå ut. Alltså, jag trivs väldigt bra hemma. Och vill vara hemma ibland. Jag behöver inte alltid ut och hitta på saker och fånga dagen, vi måste passa på och bla bla bla, och måste träffa massa folk nu på sommaren och ha kul och så. Ja, det vill jag göra ibland då och då, men inte alltid, för att jag behöver fortfarande vara själv ibland och jag behöver fortfarande vara hemma och ligga i soffan och kolla på film och så här. Så att en sån typ av ångest, att man alltså så här FOMO, att måste hitta på saker och så. Så känner man så, någon där ute, det ska du inte behöva göra. För att bara för att det är sommar så betyder det inte att man ska inte ta vara på sig själv och liksom sina behov. Liksom. Bara för att det är fint väder, man ska vara ute. Nej. Nej. Behöver du en hemmadag, ta den hemmadagen. För det är för härligt. Alltså, jag har spelat mycket Star Stable den här veckan. Mm. Alltså det var så gott med jordgubbar, så jag hämtade lite fler. Hur mår du nu när du varit utan dina antidepressiva tag? Bättre slash sämre? Alltså jag mår bra. Ja, ja. Det är skönt att inte vara på antidepressiva längre. Gud, alltså det kliar mitt ansikte. Alltså det är liksom skönt att inte behöva ta medicin. För att man blir ju lite förändrad såklart. Alltså man blir ju lite mutad. Men samtidigt var ju det som krävdes för mitt välmående liksom. Att jag ska fortsätta kämpa. Att jag behövde det. Men det är ju skönt att det har liksom blivit bättre, att jag inte behöver gå på medicin längre. Gud, jag har ju verkligen katthår överallt här. Så att, ja. Jag mår ju bättre nu. Men det beror ju på att min depression är borta. Liksom. Och det är skönt att jag har kommit hit liksom. Att jag är klar med den biten. Att vara deprimerad. Det har ju varit en kamp att ta sig upp liksom. Och det tar tid. Och det får man ge liksom. Jag menar, jag var ju på antidepressiv i 2 år. Men som sagt, är det som krävs så är det som krävs liksom. Och ja, det har ju verkligen varit det bästa jag har gjort liksom. I alla fall det är jobbigt att gå på medicin. Och det här att man blir ju lite så, ja, men som jag sa, att man känner sig lite mutad och inte känner på det viset. Men samtidigt var ju det jag behövde för att inte känna allt som är jobbigt liksom. Hur framhäver du dina naturliga lockar? Kan man göra något om man inte har några tillgång till krämer? Mm. Ja, alltså jag använder ju en kräm. Den köpte jag från Normal. Vad heter det märket? Kanto kanske? En orange burk som är sån här leave-in cream typ, som gör att du får lite stadga. Men annars, alltså när jag duschar så använder jag ett curl shampoo de dagarna jag vill framhäva mina lockar. Sen då krämen, och sen så också efter duschen när man har lite så fuktigt hår att man scrunchar håret liksom. Dels med händerna men också med typ en handduk eller en t-shirt eller så här. Ja, men den handduk, det funkar lika bra för mig. Ja, det var egentligen det, alltså att scruncha upp håret liksom. Och sen så är det ju bra att ha någonting i håret liksom, så att det ska få lite textur, lite så saltvattenspray kanske. Eller kanske lite hårspray, spraya lite hårspray här och köra lite. Det har man väl, man behöver inte ha värsta fancy curl creams och grejer. För det är väl också det att om det ska krävas hur mycket produkter och grejer som helst, så kanske man inte har jättelockigt hår. Sen kanske det behöver lite hjälp att bibehållas och inte att de liksom försvinner under dagen. Men ja, när man ser folk så här på TikTok typ, testa och se om de har lockigt hår. Sen jag har ju inte jättelockigt hår jag heller. Jag har ju med, alltså jag vet inte vad jag ska beskriva det som. Men ja, men någonting är ju bra att ha i håret så att det håller sig lite bra liksom. Lite textur. Mm, vad gott det var med jordgubbar. Frågor. Det här var alla frågorna jag tänkte svara på idag. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!